شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመይ ጸኒሕኩም Hejsan Guds församling, Guds nåd vare med er. ከም ትኩል ጊዜ ንመጽኩም ምስሓውና ሰማዕና ሓውኩም ሰላሐዲን ዝበለጸ መዓልቲ ዝኹም ዝበለጸ ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Dear broder Saladim är broder Sam med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ድማ ምስ ሕዋትና ዘይኮነስ ምስ ውሽጥና ንቀዳደም ድብል እዩ Och dagens ord som vi kommer kolla på det är låt oss tävla mot vårt inre och inte mot våra syskon. ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 9:24 I första Korinthierbrevet kapitel 9 vers 24 till vers 26. ኣብቲ ስፍራ ቅድድም ዝቀዳዶሙኸ ኩላቶም ከምቲ ዝጎዩ ነታ ዓስባ ዓወት ግና ሓደ ከም ዝወስዳዶ ኣይትፈልጡን ኢኹም ንስኻትኩም ምእንቲ ክትረኽብዋ ከምኡ ጌዩ ኢሉ ጥቕሲ 24 I vers 24 står det: Vet ni inte att alla löparna som springer på arenan är bara en som får priset. Spring så att ni vinner det. ሪኢኹም ናይ ምድሪ ጉያ ምስቲ ኣብ ጎንኻ ዘሎ ካልኣይ መጓየይትኻ ምስኡ እንዳተወዳደርካ ኢኻ ትቀዳደም I det världsliga löpningen så tävlar man emot den som står bredvid en. ኣብ ህይወት ድማ ጉያ ኣሎ Och i livet så finns det löpning. እዚ ኣብ ህይወት ትጎየ ትቀዳደሞ ቅድድም ግን ምስ ሓውኻ ዘይኮነ ምስቲ ኣምላኽ ሂቡካ ዘሎ ዕላማን ራእን መጻእን Men den här tävlingen man har i livets löpningen man har, det är inte mot den som står bredvid en, det är mot det vision och dröm som Gud har lagt för ditt liv. እንታ ደኣ ካብ ሓውኹም ስለ ዝበለጽኩም ቀዲመ ኣለኹ ኢልኩም ተሓስቡ ኣለኹም ኮንኩም ወዲቕኩም ኢኹም ዘለኹም Så om du sitter och tänker jag har lyckats bara för du har sprungit förbi den som är bredvid dig så har du misslyckats. ምኽንያቱ ኣብ ህይወት ነብሲ ወከፍና ነናትና ንጎየሉ ሕንጻጽ ኣለና Och det är för att i livet har var och en varsin bana som den ska springa. ከመይ ንጎይለና ዝውሰን ድማ ንሓውና ብምቕዳምና ደይኮነስ ነቲ ተሓንፂጹልና ዘሎ ሕንጻጽ ክሳዕ ክንደይ ምስቲ ኣምላኽ ሂቡና ዘሎ ራእይ ንኸይድ ኣለና እዩ Och hur vi har lyckats, hur vi kommit långt, det är inte hur långt du har kommit mot den andra personen, det är utan hur långt du har kommit med den vägen som Gud har format för dig. ስለዚ ክሳብ ክንደይ ካብቲ ኣብ ውሽጥኹም ዝረኣኩሞ ፈጺምኩም ኣለኹም ክሳዕ ክንደይ ካብቲ ውሽጥኹም ዝረኣኩሞ እግዚኣብሔር ዝወድኦ ጉዳይ ስለይኹም ክሳዕ ክንደይ ወዲእኩም ኣለኹም እሱ እዩ ዋና ግዳሲ Så det viktiga är hur mycket av det som Gud har lagt framför er eller det som finns i er inre har ni uppnått. ስለዚ ጳውሎስ ኣብ ጥቕሲ 26 ከምዚ ኢሉ I vers 26 säger Paulus så här: ስለዚ ኣነ እጎይ ኣለኹ ግና ከምቲ ንዘይፍሉጥ ዝጎይ ኣይኮንኩን እምክት ኣለኹ ከምቲ ንንፋስ ዝወቅዕ ግና ኣይኮንኩን ኢሉ Han sa, jag springer alltså inte utan att ha målet i sikte. Jag boxas inte likt en som slår i tomma luften. ሪኢኹም ሐዋርያ ጳውሎስ ዝጎየ ዝነበረ ጎያ ንምንታይ ጎየ ከም ዘሎ ፈልጥ ነይሩ Aposteln Paulus var medveten vilket lopp han sprang för, varför han gjorde det. ምኽንያቱ ኣነ ዝጎየ ዘለኹስ ንዘይፍሉጥ ኣይኮነን ኢሉ Han sa, jag springer alltså inte utan att ha målet i sikte. ንፍሉጥ ነገር እዩ ዝጎይ ነይሩ Han visste vad han sprang för. ናበይ ጎይ ከም ዘሎ ዕላምኡ ድፈልጥ ሰብኣይ ነይሩ Han visste vilket mål och vision han hade. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ግብረ ሐዋርያት 10:24 Det är därför i Apostlagärningarna kapitel 20 vers 24. ጉያይን ብጎይታ ኢየሱስ ክርስቶስ እተቐበልክዎ መልእኽተይን ክፍጽም ወንጌል ጸጋ ኣምላኽ እናመስከርኩ ህይወተይ በኣይሲ ከም ክብርቲ ገይረኳ ኣይርአን ኢሉ Och han säger så här: men jag anser inte mitt liv vara värt något för mig själv. Bara jag får fullborda mitt lopp och den uppgift jag har fått av Herren Jesus att vittna om Guds nåds evangelium. ሪኢኹም ብሩኻት ንጉዩ እንታይ ኢሉ ፀዊዕዎ ብጎይታ ኢየሱስ እተቐበልክዎ መልእኽተይን ኢሉ ፀዊዕዎ Och han säger det uppgift jag hade fått av Herren Jesus. ስለዚ ጉዩ እንታይ እዩ ነይሩ እንድሕር ኢልኩም እውን እቲ ዝተቐበሎ መልእኽቲ እዩ ነይሩ Så hans lopp var det uppgiften han hade fått. ስለዚ ናይ ጳውሎስ ጉያ ምስቶም ካልኦት ኣሕዋት ደይኮነስ ምስቲ ተቐቢልዎ ዝነበረ መልእኽቲ እዩ ነይሩ Så Paulus lopp tävling var inte mot hans andra syskon, det var mot det uppgift han hade fått. ስለዚ ምስ ኣሕዋትኩም ኣይትቀዳደሙ Så tävla inte mot era syskon. ምስቲ ኣምላኽ ኣብ ውሽጥኹም ኣቐሚጥዎ ዘሎ ራእይ ተቐዳደሙ Tävla istället med det uppgift som Gud har lagt i er inre. ኣየድልየኩምን ኣሕዋትኩም እንታይ ገይሮም ኣየድልየኩምን ንሶም ዝገበርዎ ምግባር ከማን Ni behöver inte ens göra det era syskon har gjort. ንስኹም ናትኩም ዝተሓንፀፀልኩም ጉያ ኣለኩም Ni har er egen bana som är formad för er. ስለዚ ነቲ ዝተሓንፀፀልኩም ጉያ ጉየይዎ Så löp det vägen, det banan som är förberedd för dig. ኣገልገልቲ እንድሕር ኮንኩም ቤተ ክርስቲያን ክትከፍቱ ራእ እንድሕር ኣለኩም ኮይኑ ተንካልኦ ዝገብሮ ዘለዋ ቤተ ክርስቲያን ኣይኮነን ንዓኹም ዘገድስ Så om ni är tjänare, om ni är predikare som ska öppna församling, kolla inte, det är inte viktigt för er vad de andra har gjort. ኖ ኣምላኽ ንዓኹም ዝሃበኩም ነገር ኣሎ ንዕኡ ጥራሕ ርኢዎ Gud har lagt någonting i era liv, kolla endast på det. ኢየሱስ ጎይታ እዩ
ስለዚህ ጳውሎስ ቀጽሉ ከምዚ ኢሉ አካላይ ጢሞቴዎስ 4:7 I andra Timoteusbrevet kapitel 4 vers 7. ሰናይ ገድሊ ተጋዲለ እቲ ጉያይ ወዲኤ እቲ እምነት ድማ ሓልየ ደጊምሲ ጎይታይ ንሱ እቲ ጻድቕ ፈራዲ በታ መዓልቲ እቲኣ ዝህበና ኣኽሊል ጽድቂ ተነቢሩለይ ኣሎ እዚ ግና ነቶም ምግሃዱ ዘፍቁሩ ኩላቶም ድማ እዩ እምበር ንዓይ ጥራይ ኣይኮነን ኢሉ Och han säger så här, vers 7. Jag har kämpat den goda kampen, jag har fullbordat loppet, jag har bevarat tron. Nu väntar mig rättfärdighetens segerkrans. Den ska Herren, den rättfärdige domaren, ge mig på den dagen och inte bara mig utan alla som älskar hans återkomst. ሪኹም ጳውሎስ ጉያይ ወዲኤ ዝበለ ነቶም ካልኦት አገልገልቲ ቀዲሞም ስለ ዝኸደ ነተን ካልኦት ቤተክርስቲያን ቀዲሞም ስለ ዝኸደ ዘይኮነስ ነታ አምላኽ ክገብሮ ዝነገሮ ንዑ ስለ ዝገበረ እዩ Här ser vi när aposteln Paulus säger, jag har kämpat och lyckats och jag har fullbordat. Det är inte för att han har tävlat mot sina syskon utan har fullbordat det uppgift som Gud har lagt i hans liv. ስለዚህ አገልገልትን ተገልገልትን ሓደ ነገር ክንርዳእ ኣለና Så vi som blir tjänade och vi som är tjänare, vi behöver förstå en sak. በቤተ ክርስቲያን መጠን ነብስ ወከፍና እግዚአብሔር አምላኽ ዝሃበና ራ ኣለና Det finns vision i församlingen som Gud har gett var och en av oss. ነቲ ሂቡና ዘሎ ራ ድማ ንዑ ዘፍጽም ከዓ በብናትና ከአካይድ ኣለና Och det som kommer göra att vi fullbordar det, vi har varsin väg. ስለዚህ afta ሓደ ቤተ ክርስቲያን ዝራእኹሞ ታሓንቲ ቤተ ክርስቲያን ክትገብሩ ይትድለዩ Så förvänta er inte det ni har sett i en församling att den andra församlingen ska också göra det. ምክንያቱ ነናተን ዝተዋሃበን ጉያ ኣለወን Och det är för att den har varsin väg som den har fått. ነናተን ዝተዋሃበን ስራሕ ኣለወን Den har fått varsin arbete som den ska በቲ fullborda. ዝተዋሃበኦ ስራሕ መጠን እንድጎያ Och det är med det mått den har fått för uppgift den springer för. እዚ ነገር እዚ ቅዱሳን ክርድአና ኣለዎ Det här behöver vi heliga förstå. ስለዚህ ነገልገልቲ ኣብቲ ካልእ ቤተ ክርስቲያን ዝዝራእናዮ ንክገብሩ ከነጨንቆም የብልና Så vi ska inte stressa tjänare predikanter för det vi har sett i andra församlingar att de ska göra så. ምክንያቱ ከመይ ክጎይለዎም ንሶም ነቲ ዝተዋሃቦም ፃውዒት ይፈልጥዎ እዮም Och det är för att de vet exakt vilken kallelse de har fått och på vilken väg de ska fullborda det. ጉያና ምስ ከባቢና ዘይኮነ ጉያና ምስቲ ውሽጥና ዘሎ ራእይ Vår tävling, det vi springer, det är inte mot det som folk runt omkring oss, det är mot vår inre, det vision som finns i vår inre. ብግልኹም ደረጃ ድማ ልክዕከም ክትጎይ እንድሕር ኮንኩም ምስቲ ኣምላኽ ኣብ ውሽጥኹም ኣቐሚጥዎ ዘሎ ራእይ ክሳዕ ክንደይ ንዑ ትፍጽምዎ ኣለኹም ኣብኡ ጠምቱ Och på en individuell nivå då behöver ni också kolla er inre till vilken nivå ni fullbordar det Gud har lagt i er inre. ምክንያቱ ንሓውኹም ቀዲምኩምዎ ስለ ዝኸድኩም እግዚኣብሔር ጽቡቕ ጎያ ጎይኹም ኣይብለኩምን እዩ Det är inte för att du har sprungit om din syskon bredvid dig Gud kommer säga att du har gjort en bra löpning, en bra seger. ኣምላኽ ጽቡቕ ጎያ ጎይኹም ዝብለኩም ነቲ ዝሃበኩምን ዝሓንፀፀልኩምን እንትወዲኩም ወይ När Gud säger att du har lyckats och du har bevarat allt du har sagt, det är när du springer det lopp som han har förberett för dig. ስለዚ ንኣሕዋትና ብዝተፈላለየ መገዲ ክዓብዩ ከለዉ ንሕና ዝናኣስና ኮይኑ ይስምዓና Det är därför ibland vi känner oss mindre när vi ser alla våra syskon lyckas. ምክንያቱ እቲ ጉዕዞ በበይን ምዃኑ ስለ ዘይንፈልጥ እዩ Det är för att vi har inte förstått våra vägar är olika för oss. ንሕና ነንሕድሕድና ተመላላእቲ እምበር ተቐዳደምቲ ይኮንና Vi är inte några som tävlar mot varandra utan vi fyller upp varandra så att vi lyckas med det bana vi har. ንሕና ነንሕድሕድና ተደጋገፍቲ እምበር ተወዳደርቲ ይኮንና Vi supportar varandra, inte vi tävlar mot varandra. ኣይ ናይ ጸጋ ምስ መን ጸጋ ክትወዳድሮ Vilken nåd ska du tävla mot den andra nåden? ኣይ ናይ መንፈስ ምስ መን መንፈስ ክትወዳድሮ Vilken ande mot vilken ande ska du strida eller tävla mot? ኣብ ኩሉና ዝሰርሕ መንፈስ ሓደ ዶ ይኮነን Är det inte samma ande som funkar i alla i oss? ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ ንስኹም ብሩኻትን ብሉጻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare.